Asha Tafari här med Robin Prettyboy Rose som går en av huvudmatcherna på Fight Club Rush 5 den 31 augusti i Bombardier Arena. Robin, jag vet att du är thaiboxare i grunden. Kan du berätta om hur din resa inom kampsporten började? Jag skulle säga att den började väldigt tidigt. Jag började köra kampsport när jag var 7. Jag började med kung fu då faktiskt på ett ställe typ alla i Västerås har tränat på. Vid Pettersberg där och körde väl där typ 2-3 år. Sen sadlade jag om till kickboxing, thaiboxingen där. Och sen började jag köra och åka mycket till Thailand. Och fram och tillbaka till Thailand, körde matcher där under hela min uppväxt egentligen. Sen efter det så var det MMA när jag insåg att det är detsamma hur långt man tar sig inom kampsporten, alltså thaiboxingen och stående gamet. Det blir inte så jävla stort liksom. K1 dog ut, Glory kom väl upp då, men det finns inte så mycket att hämta. Och sen MMA är ju ändå det ultimata liksom. För att oavsett hur bra det är stående, om du möter någon som kan ta ner dig och du inte kan göra någonting åt det, så blir det liksom, ja, då är du inte bäst ändå. Så det är väl det som, det är väl lite så det har varit egentligen. Så sadlade jag om till MMA, körde shootfighting ett tag. Och sen blev det ju amatör-MMA, landslaget där och hela den där grejen. Ja, det är väl typ så. Och nu är vi här. Berätta om livet i Thailand och matcherna. Liksom, hur länge bodde du där? Hur många matcher var du gick där ungefär? Och hur var hela den upplevelsen? Mm. Alltså jag har åkt fram och tillbaka då, som jag sa, sen jag var typ 10. Mm. 10-20 där. Och då har jag åkt fram och tillbaka. Så jag har kört, tränat där någon månad och sen gått några matcher. Åkt fram och tillbaka sådär. Sen när jag varit 18 ungefär började jag. Då var jag nere i 6 månader i sträck och gick en massa matcher där då. Bland annat på samma gala som Bokau. Mm. Så det var ganska stora matcher jag gick. Och det är väldigt roligt alltså. Det är som jag säger, MMA är grymt och det är tufft tycker jag. Men om du jämför med en thaiboxningsmatch i Thailand så tycker jag det du kan, jag brukar säga så här, du kan inte gå in i en sån match och komma ut utan att ha skadat dig någonstans. Mm. Så det är lite skillnaden tycker jag. Så när var det du kom in på MMA? Jag började träna här. Vi hade lite så ombyte av tränare och lite när Jörgen kom hit i början. Jag och Jörgen kände inte varandra då till exempel. Han kom hit och Tobbe kom hit och jag var väl den enda som egentligen var kvar från de gamla som har tränat på Fight Club från starten eller vad man ska säga. Och sen körde jag här ett tag och sen började jag köra shootfighting, började tävla faktiskt åt Allstars ett tag där, ungefär ett år. Sen sadlade jag tillbaka hit då och fortsatte köra här egentligen när det blev amatör MMA. Jag känner väl att det är väl det bästa att jag kom tillbaka, för det är gett allting liksom. Och jag och Jörgen fick en bättre relation, vi lärde känna varann och ja, sen dess har det bara tagit farten liksom. Och han är ett bra game, han har lyckats fått oss att komma dit vi ska liksom, hittills. Och det ser inte ut som att det tar stopp på det liksom. Och Jörgen är känd för väldigt speciella filosofier kring underhållning, action, inga jävla submissions, det ena och det andra. Det känns som att du och Tobbe är lite grann så här, i alla fall på den här nysatsningen som klubben har haft med Jörgen i bilden, så är det du och Tobbe som är de här OG som först börjar åka runt och gå hur många matcher som helst på A-klass-scenen liksom, och som nu är uppe och representerar klubben på proffsnivå. Ja. Berätta om de här tidiga tävlingsdagarna tillsammans, så ni är runt på IRFA och så vidare, och var den här liksom, hur den här filosofin går in i dig som fighter och hur det passar dig? Alltså det är lite som du säger, det var jag och Tobbe. Och det, liksom, det har varit skitroligt, vi har fan åkt runt i hela Sverige, vi har ju runt i England och sen även på EM-VM och såna här grejer. Då. Men det har varit riktigt roligt, vi har åkt på massa tävlingar, vi har tagit tävlingar tätt på varandra, vi har åkt runt och liksom bara slagits. Och det är egentligen det som är jävligt roligt. Och sen har det gått jävligt bra också. Och det är ännu roligare då, såklart. Jag tror jag räknade inför SM för, vad var det, 2 år sedan, så körde jag
9 matcher på 3 månader eller någonting sånt där. Då var det match typ varje helg, varannan helg, så där hela tiden. Och det är liksom, man bygger upp karaktär inom fightingen genom att göra sånt där. Mm. Och det är Jörgens filosofi liksom, som har fått oss att köra så mycket matcher och gå. Och vi blir tuffa, och jag menar, det är ett vinnande koncept, för du kan kolla på alla andra klubbar. Alltså jag och Tobbe har tagit oss upp sjukt snabbt, om man alltså räknar liksom. Och redan nu, liksom, Tobbe har skit många matcher som proffs, jag har många matcher, BG har många matcher. Vi har ju liksom, det konceptet funkar. Och så länge man har driven och fokusen liksom, och har mål framför sig, då tror jag man kan ta sig hur långt som helst när man kör så. Jag tänker att det nästan är omöjligt, som du säger, en thai-match i Thailand. 9 MMA-matcher på 3 månader. Mm. Det måste väl vara omöjligt att ta sig igenom det, ett sånt matchschema, helt fläckfri själv, så att man inte har någon skada eller liknande efter det där. Hur balanserar man det som fighter, att man ska vara den här tuffa och aktiva som tar sig an vem som helst, när som helst, men att ibland så är det också läge att ta sig kliv tillbaka? Jag tror det är svårt. Jag tror många har svårt för det. Exakt som du säger, att det är antingen av eller på liksom. Men man måste lära känna sin kropp, för att det här gamet är ändå, du ska hålla ett visst antal år liksom, och där under de åren ska du göra dina pengar och kunna ta dig någonstans egentligen. Jag skulle säga att typ under amatöråren så har jag nog inte skadat mig någonting alltså. Det är typ på träning jag har skadat mig, för vi kör så jävla hårt här. Jag vet många, alltså många säger det till mig också, min morsa och mina föräldrar, de bara, fan du har ju typ ingenting när du kommer ut från matcher, men alltid från sparring ska du ha blåklockor eller något sånt här. Och det är ju därför vi kör allting stenhårt här alltså. Vi kör inte alltid stenhårt, men när vi väl gör det så är det liksom, det är life and death. Och jag tror man bygger upp en jävla stark karaktär av att köra så. Och liksom nu har vi liksom, jag har ett bra gäng runt mig också nu inför mina framtida matcher som jag har. Som pushar mig på alla de discipliner som jag är sämre på. Och jag har ju som tanke att allting ska vara lika bra liksom. Allting ska vara på topp. Jag ska inte ha någon svaghet i mitt game. Och det är väl så man bygger upp det egentligen. Vad var det som fick dig att lämna Västerås Fight Club? Och vad var det som fick dig att sen komma tillbaka? Jag tror det var mest att jag hade kört här väldigt länge. Alltså jag har väl alltså kört här sedan de startade klubben. Och flyttat runt mycket med den. Jag har inte alltid haft tränare. Jag har kört själv mycket. Och sen har liksom så här, jag hade inte riktigt någon relation som sagt till typ Jörgen och de som kom hit. Och mina gamla tränare som jag väl hade här slutade träna här. Och sen jobbade jag samtidigt i Stockholm, så jag tränade där parallellt. Och sen tänkte jag, men jag kör ändå där. Och så satte jag igång liksom. Det var lite mer så. Och det var väl nästan som jag hade ganska stark relation till dem jag tränade med där då. Det var väl lite så det var. När jag kom tillbaka, alltså det var väl egentligen Jörgen och jag snackade lite. Och han tyckte också, han hade sett att, jag tror jag hade gått min första amatörmatch. Jag ska inte snacka skit om någon klubb så, men jag hade inte, i många matcher jag åkte på var det min farsa som följde med mig när jag tävlade för Allstars. Jag hade ingen coach med mig. Det kände inte verkligen att någon satsade på en så. Jörgen tyckte väl att liksom, vad fan, kom hit så sätter vi igång och kör ordentligt och så hjälper vi varandra istället. Så det var ju det bästa valet helt enkelt. Det var ju det enda rätta liksom. Man får säga vad man vill. Det finns jättemycket potential på många andra klubbar, men du måste ha någon som brinner för det, för dig och alltså, vill hjälpa dig egentligen för att det ska komma någon vart. För annars har man ju ändå ingenting liksom. Du kan sitta med alla böcker, om du inte vill läsa så behöver du inte. Du kan ha många böcker du vill. Något annat som står ut med Västerås Fight Club som många eller som utmärker sig väldigt mycket helt enkelt, det är ju hur man jobbar också runt namnet, bygga. Det går ju in i det här att det ska vara underhållande publik för en sådär, men inte bara i buren, att man också ska få folk att bry sig om dig. Varför ska man se Robin Rose fightas liksom? Varför ska man vilja läsa om dig? Och Ostrogonak Productions gör riktigt grymma grejer för att bygga upp er inför era matcher, ha allt från liksom embedded liknande inslag och så vidare. Vad den biten betyder för dig? Alltså det betyder skitmycket. Det är ju som du säger, det är ju egentligen typ halva grejen. Jag skulle säga nästan ännu mer än halva grejen, för att det finns många som är bra fighters. Alltså det finns så många riktigt bra pro fighters i Sverige som ingen vet om alls. Mm. Och sen kommer typ jag, Tobbe, BG upp liksom som amatörer och typ hela MMA-Sverige vet vilka vi är.
Så det är ju liksom, det är lite hur vi brandar oss, och jag tror att det är en stor grej om man ska ta sig någonstans. Om man ska bli attraktiv på marknaden, oavsett egentligen hur bra man är. Alltså, du kommer behöva skills om du ska ta dig hela vägen, såklart. Och träning och hela den delen. Men har du ingen brand så är det svårt att sälja dig. Och i slutändan, vi ser mer och mer nu, om du kollar i UFC, vilka som får matcher är de som går att sälja. Det handlar inte så mycket om vem som är bäst längre. Nej. Det kommer i den sista, alltså sluttampen, vem som är bäst såklart. Men du ska vara marketable, så att säga. Under din tid som A-klassare så vann du SM 2017. Och jag undrar lite liksom en sån grej att det här är A-klass, men det är ett svenskt mästerskap, det är en guldmedalj. Nu är du proffs, men vad betyder den grejen för dig att du har vunnit ett svenskt mästerskap och du har stått längst uppe på pallen, varit bäst i Sverige i den divisionen som du tävlade i? Liksom, är det någonting som är stort för dig, som betyder mycket, eller är det bara ett steg på vägen och du liksom tänker bara på proffsgrejer nu och att det där betyder inget, eller hur värderar du den alltså grejen? Det var liksom ju ett mål jag hade som vi hade suttit upp på, att vi ska vinna det. Köra landslaget och det där. Och det är väl mer som en erfarenhet. Såklart är det en stor grej. Det är alltid, du är bäst i Sverige liksom. Det är någonting. Ja, exakt. Men jag har alltid haft jävligt stora mål. Och hög press på mig själv. Så jag kommer alltid liksom ha, jag siktar mot stjärnorna om jag säger så. Och det kommer alltid, allting är delmål liksom. Och varje delmål kan vara en stor grej såklart. Men jag vet, alltså mina pro-matcher, bara mina första pro-matcher som jag haft nu betyder mer för mig än den. Men det är som du säger, liksom, det är coolt att vinna, kunna säga att man är bäst i Sverige, såklart. Men sen vet jag att det finns pros, och där kan jag inte säga det så, än så länge. Så det är det som är grejen. Och din tid i landslaget, då kändes det som att du blev lite grann, på många sätt var du nog en posterboy för landslaget. Jag tror du hade mycket fler ögon på dig än vissa andra på många sätt när det kommer till just det här, som du säger, marketable och underhållning och den biten. Det var ju, man märkte liksom på kommentatorerna i MMA och F, det var, här kommer svenska stjärnor, Romy Ros och liksom flashy stil och allt det där. Vad är du mest stolt över från din tid i landslaget? Alltså jag är väl ganska stolt över min insats. Såklart hade jag velat haft ett guld i någon av varken, eller alltså både EM eller VM. Jag tycker hela tanken med EM-VM för mig var egentligen att visa folk runt om i världen vad jag kan. Och jag tycker jag fick visa det ganska bra. Som sagt, det är klart jag hade velat vunnit hela skiten. Men jag vet redan på EM att jag fick jäkligt mycket ögon på mig, som du säger. Och det var det som var hela tanken. Folk ska veta vem jag är och veta att det kommer. Att jag kommer att ta mig någonstans. Liksom. Det är det viktiga. Så jag fick det gjort det jag ville egentligen. Okay. Och både på EM och VM, då var det liksom, ja, väldigt kontroversiella split decisions som du åkte ut på i båda de här turneringarna efter att du innan dess har levererat ett feta knockar. Hur kändes det? Hur är det bittert när du tittar tillbaka på känslorna runt det? Att det är en så stor grej liksom, och så kommer domarna med ett väldigt märkligt beslut som gör att du åker ut. Ja, alltså grejen är att på EM var jag väl mest, då var jag mest besviken skulle jag säga. För på EM då var det verkligen så här, jag vart inte, alltså under den matchen vart jag inte träffad. Han stod och höll i mig lite. Det var liksom det. Och när jag såg matchen efter och till och med hörde kommentatorerna, så jag bara, vad fan är det här? Liksom. Och när kommentatorerna, som egentligen ska vara väldigt professionella, liksom, när de säger det. Men det säger en del. Liksom. Och det är egentligen mitt fel. Man ska inte lämna det till domarna. Det är så många som säger det, och det är sanningen. Liksom. För det är, du har det i dina händer egentligen. Så kan man inte alltid avsluta sina matcher, men man får ta det till hjärtat och försöka göra det egentligen. För att att förlora på decision, det är skit i alla fall. Och speciellt när man har presterat och känner att man har gjort tillräckligt. Sen amatör-MMA är inte min, det har inte varit det bästa för mig med benskydden och inga armbågar, inga knä mot huvud, lite de här grejerna. Det är saker som jag China med egentligen, och speciellt med mina kicks. Alltså, om jag får ta med den där benskydden, så har vi direkt sett stark förändring på vad som händer när man sparkar lite. Och samtidigt, andra kan inte sparka lika mycket, för de behöver inte vara rädda om sina skenben när de kör med benskydd. Liksom, då sparkar de hej vilt. Men när de får känna lite blockar och sådär, då sparkar inte folk så jävla mycket.
vart det inget EM eller VM-guld, men som A-klass är så har du ett bälte som ligger där borta som exakt. Du hämtade i Wales. Exakt. Hur kändes den erfarenheten att få med ett bälte hem, vinna en sån match? Och jag tror också du fick bli av med de där benskydden. Exakt. Eller? Exakt. Det som är så roligt nu när vi har åkt till, de gångerna när, som amatör när vi har åkt till England och Wales och kört liksom, är att det har oftast varit väldigt så här, eller spontant, men vissa gånger liksom, vi har åkt, det har blivit liksom, vi åker hit och fightas och det har oftast varit lite skönare. Jag har fått kört lite catchweight typ 80 och sånt här, utan benskydd och bara gå loss liksom. De har en skön approach till fighting i England. De gillar att slåss liksom och jag har fan haft roligt när jag har varit där liksom. Och den matchen speciellt, där fick jag gå loss som, ja, riktigt bra och det kändes grymt. Och det var första bältet för klubben, det kändes roligt att ta det. Sen, det är första av många som ska komma i tanken, men det var jävligt roligt faktiskt. Förra året, förra sommaren, Fight Club Rush 3 närmar sig. Och då bokades du mot Adam Westlund som var, han var ju svensk mästare. Sen kom du upp och tog det guldet, han var borta av skador och så vidare. Så det här byggdes ju upp som en, liksom en superfight i A-klassmått. Redan på A-klassnivån blev det ganska mycket hype liksom. Och dels att han gjorde sin comeback, här har vi nya killen som kom upp under tiden och ni skulle få settle the score. Sen vart inte den matchen av, det var kort in på galan, så hoppade du av. Vad var det som hände där? Nej, jag har varit sjuk. Jag hade varit sjuk i säkert någon vecka där, alltså typ öroninflammationaktigt. Och jag sa det till Jörgen och vi snackade lite och så här, men vi höll på det lite in i det sista som vi, nej men fuck, vi ska köra, skitsamma. Men sen kände jag liksom att febern hade inte lagt sig något speciellt, jag mådde allmänt skit liksom och jag kuttade ganska mycket vikt. Och göra det med feber, det är inte optimalt liksom. Nej. Så då sa jag, då valde jag faktiskt att jag bara, nej men vi skiter i det. Det kommer finnas mer matcher liksom. Och på hemmaplan, jag vill inte prestera dåligt och sen gå ut och göra en dålig match och sen så här, skylla det på någonting. Det är inte min grej. Då hoppar jag hellre av i sånt fall. Så det var väl det som hände helt enkelt. Adam och hans team, de har gjort sig lite lustiga över den grejen liksom. Ja. Hintat om, ja men det är lite så här smygdissar typ och ja, förkylning och sådär. Vad tänker du när du hör sånt från dem? Liksom? Nej, men det är fett löjligt. De vet själv, alltså kolla på mitt record, kolla vad jag har gjort, kolla hur jag har tränat. Alltså, det är inte så jag backar för fighter, det gör jag aldrig. Så de vet. Om de vill göra sig lustiga då får de göra det. Men alla som vet någonting, de vet redan att jag är en fighter to be reckoned with. Och de vet att den där matchen, den har varit bokad igen. Som du vet också, den vart inte av då. Och vi sa direkt, ja men här har vi en ny chans. Men då vill de inte göra av någon annan anledning. Så ja, det, som sagt, de vet mycket väl att jag är redo att slåss. Och det är inte det som är grejen liksom. De gidrar mycket med vikt hit och vikt dit. Och jag tävlar i 77, det är så det jag jämt har varit. De vill gidra om några andra vikter och hit och dit. Ja, det är mycket fram och tillbaka med det där. Ja, det märker man. Det är mycket... Och när du kom där i Gävle, då var det liksom motsatt situation på vissa sätt att han drog sig ur under Fight Week. Och han hade också hållit på lite. Och så ska man säga att det var ju en väldigt otäck skada, att få en skrevskada på det sättet. Liksom. Ja, precis. Hur var det för dig när du kom in i Fight Week och äntligen skulle få gå den här matchen? Så nu även var proffs och main event och har byggt upp ännu mer, men så föll det samman ännu en gång. Ja, för det första skulle jag få, alltså den matchen var ju som du säger väldigt hypad. Det var roligt, jag var taggad som fan och skulle få gå min andra pro. Och roligt för mig, för jag ville göra det på deras hemmagala. Det var ju hur roligt som helst att få gå in där och köra den liksom. Sen att det blev som det blev, vad ska jag göra liksom? Men jag kommer inte sitta och snacka skit om någon som drar sig ur en match. Om han säger att han har skadat sig, jag antar det. Men ja, det som det är, vad fan ska man göra? De erbjöd han som sagt samma deal som jag hade fått för en fight här i Västerås och det vart inget så som jag har förstått och vad jag har hört av de som har kontakt med dem och det, ja, vad fan ska man göra? Är det en match som du känner att du verkligen måste bli av i framtiden just för att det finns all den här hypen som har samlats upp om än liksom inte direkt eller ja, hur känner du? Kommer ni mötas i buren någon gång eller är det något som betyder något för dig eller tänker du bara att han är vem som helst alltså, och det spelar ingen roll?
Alltså jag ser inte något speciellt på någon motståndare sådär. Alltså för mig det är alla motståndare kommer. Ska jag möta någon som har hög hype, det är väl skitbra för mig. Mm. Det kommer bara sätta upp min stock högre liksom. Men det är inte så att jag går och tänker på det där. Och det blir det en match med honom, blir det en match med honom. Blir det en match med någon annan, blir det det. Mm. Jag har flera matcher, det kommer alltid finnas matcher för mig. Jag har en rolig stil att se på, folk vill se mig slåss. Jag är past that om vi säger så. Blir det en match så blir det. Säger Jörgen, du ska köra mot Adam, du kör mot Adam. Mm. Blir det någon annan, då är det någon annan. Det är så det får vara liksom. For your winner by TKO, Robin Principal! I januari på Fight Rush 4, då var det din proffsdebut, om vi går tillbaka dit, Oscar Sivard. Mm. Hemma publiken ropar ditt namn, jublar när du vann på knockout som du gjorde. Mm. Hela den erfarenheten, vad tar du med dig därifrån? Alltså det som jag alltid säger, det gör samma vart man är att slåss, men när man slåss på hemmaplan, det är skönt alltså. Känslan är såklart skön. Men det var grymt att få avsluta första pro-matchen. Jag fick sätta några schyssta knän. Det var ju liksom det jag har väntat på, att få knä folk i huvudet liksom. Och nu får jag göra det, och så gör jag det också. Och det är jävligt roligt. Synd, vi körde inte med armbågar då. Jag vill gärna sätta igång med det också. Sverige har så jävla kaffa regler egentligen. Men övrigt alltså, det var fett roligt. Det kändes bra. Jag var lite seg i starten, men man måste känna av, fan, de första 5 minuter man kör måste veta var man ligger liksom, i kondition och allting. Även om man tränar hårt så är det alltid annorlunda i match. Och jag är väldigt taktisk av mig i mina matcher. Det är inte så att jag springer in och bara vevar liksom. Jag har en taktik i min hjärna liksom, när jag kör. Och därefter var ju JP i på Superior Challenge. Stor gala, TV, livesense liksom för många. Hur var det att komma upp på den plattformen, att liksom väldigt, väldigt många såg dig på nationell TV, och hur kände du om matchen med JP? Nej, alltså det kändes riktigt bra. Jag har ju tänkt mycket när jag var yngre då, så här, Superior Challenge, det är ändå ganska stort, det är bra att köra på. Och sen vart det då, och det är jävligt roligt, och som du säger, det är roligt när folk får se en TV, hela den där delen. Alltså, den här matchen också, alltså jag har mött JP som amatör, tror jag det var, som amatör, och då förlorade jag också. Mm. Men ja, alltså, jag säger så här, han gjorde det bra såklart, men det var mer att jag gjorde misstag. Mm. Och jag fick visa det också i den här matchen, att han hade inte så mycket att komma med. Såklart, han gjorde bra grejer och hela den där delen. Han lyckades kasta mig någon gång. Då kom jag upp direkt liksom, så det var inget... Jag kände aldrig att jag var i någon fara. Och jag lyckades... på något sätt, det jag hört är att han inte kunde se på sitt öga. Ja. Så han avbröt matchen där. Och att det var han själv som gjorde det, jag vet inte riktigt exakt. Det har varit lite olika också. Men ja, uppenbarligen så var han tillräckligt skadad för att han inte kunde köra i alla fall. Mm. Och... då tycker jag att jag gjort mitt jobb liksom. Ja. Och det står TKO på ditt record. Exakt, liksom, så det känns bra liksom. Det och det är andra ronden, och det är väl typ där då har jag hittat min rytm och gjort mina grejer liksom. Och förhoppningsvis ska jag väl dra ner det till första ronden också nu i framtiden är tanken. Men man måste ge lite entertainment också, man måste synas i TV. Ja, det är klart. Ja, det var ju ändå en liksom spännande match som svängde lite grann. Och det gav ju publiken det de vill ha, så att säga. Exakt. Det är nästa match. På Fight Club Rush 5 mot finnen Henry Lintola. Vad vet du om honom? Helt ärligt vet jag ingenting om honom. Jag har inte ens kollat upp honom, ingenting. Jag antar som alltid att det kommer bli en bra match. Folk kommer ge sitt allt och jag kommer köra mitt game. Och så kommer vi få avsluta honom som gjort med de andra. Och det är min approach helt enkelt. Så jag är inför varje match. Jag tänker på det jag ska göra. I slutet, precis någon vecka innan, kanske jag kollar lite på hur deras game är, hur de rör sig. Men jag gillar när man känner allting i matchen liksom. Och oftast nu när man möter folk har de 2-3 matcher liksom. Det går inte att kolla ut någon speciell stil. Många förändras mycket mellan matcher. Många ändrar sitt game för den de möter. Jag kör mitt game och sen får de anpassa efter mig istället. Det är en smartare taktik. Mm.
Och Fight Club Rush 5 blir ju organisationens största gala hittills. Mm. Det blir större hall, större publik, mer hype. Mm. Du är en av huvudmatcherna. Mm. Vad betyder det för dig att få vara så långt upp på kortet och ja, liksom vara en av the main attractions på den här stora galan? Alltså, det betyder mycket. Det är klart, det är hemmaplan och hela den där delen, så det kommer bli roligt. Och jag vet att det drar mycket folk när jag kör, så jag tror att det är rätt planerat, om vi säger så. Jag tror att det kommer komma mycket folk kolla. Och som alltid, att det, liksom, det är fullsatt typ när vi kör. Alltså. Så det är riktigt bra. Och ja, alltså, det är grymt att köra hemmaplan, såklart. Så, mm. Fight Club Rush, det är 31 augusti. Det är inte ens långt inne på året om man tänker så. Mm. Redan massa matcher har du hunnit med där. Liksom. Mm. Hur tänker du framöver med karriären? Kommer du hålla det aktiva schemat hela tiden? Hur snabbt vill du liksom springa upp till de större ligorna? Är du med på vad jag menar? Mm. Jag vill ju köra så mycket match som möjligt. Alltså i rimlig mån, såklart. Du kan inte köra så som man kör när man kör amatör. Det blir lite skillnad. Mycket annat som är mer komplicerat. Men jag skulle säga att alltså, jag vill hålla mig aktiv. Du vet, när man inte har någon match inbokad, då mår man skit alltså. Man har ingenting att fokusera på riktigt. Även om man har större mål, träna hårt och hela den där delen, det är när man har match, man vet verkligen vad man tränar för. Mm. Och det är egentligen den bästa känslan. Och sen, ja, för att svara på din fråga, jag vill hålla mig aktiv så länge det går liksom. När man kommer in i tillräckligt stor organisation sen, då är det de som bestämmer lite. Men fram tills dess så kommer jag hålla mig aktiv. Och vad är slutmålet? Bäst i världen, såklart. Låter lovande. Vad har du att säga till de som tittar där som ska köpa biljetter eller pay-per-view till Fight Club Rush 5 som äger rum den 31 augusti? Yes, kom och kolla när jag kör min fight. Det kommer bli riktigt roligt. Det kommer vara bomber som slängs och jävligt massa hårda sparkar som alltid. Det ser vi fram emot. Yes. Tack Robin. Tackar.